Hej och välkommen till Elite News, nyhetsprogrammet som tar upp det viktigaste inom gaming och e-sportsvärlden. Jag heter David Meijer och tillsammans med min kollega Andreas Westman ska vi ta er genom veckans händelser. In Destiny, you choose who you want to be and who you want to become. Det har minst sagt gått bra för Activision och Bungies kommande titel Destiny. Och över 4,6 miljoner deltog i betan. Även om Activision inte har gått ut med några officiella siffror så är de mest spelade plattformarna PlayStation 4 och Xbox One. Den 9 september är det dags för release av spelet och du kan räkna med en videorecension på Controller Elite. Open beta for PlayStation Now. It's a game streaming service. We're going to start on PlayStation 4 and from there we're going to deploy on other devices later like PlayStation 3, Vita, PlayStation 10. Betan av Sonys kommande online-tjänst PlayStation Now finns nu att ladda hem för er med amerikanska PlayStation-konton. PlayStation Now är en vidareutveckling av molntjänsten Gaikai som Sony tidigare köpt upp. Och tanken är att du ska kunna hyra spel och därmed kunna streama dem till någon av dina Sony-enheter. Pris eller release-datum har inte satts, men vi kommer hålla er uppdaterade så fort vi vet mer. So you are the adventurer of whom I've heard so much. Have you ever had the sensation of being pulled away from reality? Är du en av dem som missat Square Enix senaste MMORPG Final Fantasy 14 Realm Reborn så kan du nu spela det gratis i 14 dagar, med vissa limitationer. Det finns även andra schyssta deals för dig som redan spelar och vill värva en kompis och mer info hittar du på spelets hemsida. PlayStation 4s senaste mjukvara 1.75 finns nu att ladda hem. Förutom 3D-stöd till Blu-ray så ger den även möjligheten att automatiskt ladda ner featured content ifrån PSN Store när din konsol är på eller i standby-läge. Tyvärr så ger dock inte uppdateringen möjligheten att byta bakgrund eller lyssna på MP3-or. Gamescom 2014 is almost here and we'll all be there in Cologne, Germany. I en trailer från Microsoft så visar de upp Xbox One och andra saker vi kan förväntas att få se under Gamescom-mässan. Gamescom som pågår mellan den 13 till 17 augusti i Tyskland Köln är världens största spelmässa. Och förutom alla andra stora tunga aktörer så kan du även räkna med reportage och inslag från både Alexandra och Andreas live. Webhallen och RFSLs auktion av den otroligt snygga PlayStation 4-enheten GayStation är avslutad. Konsolen sålde för hela 28 300 kronor, där pengar går till välgörande ändamål. Nu har det blivit dags för augusti månads Microsoft Games with Gold och Sonys PlayStation Plus. Microsoft Games with Gold. Xbox One-ägare kan ta del av både Crimson Dragoon och Strike Suit Zero. Medan 360-användare kan från den 1 augusti till den 15 ta del av Motocross Madness och den 16 till 31 Dishonored. Och för er med PSN Plus gäller följande. PlayStation 4, Road Not Taken och Fez. PlayStation 3, Proteus och Crysis 3. Och PlayStation Vita, Metrico och Lego Harry Potter The Later Years. Och med det lämnar jag över till Andreas och e-sporten. Vi ses nästa vecka. Tack David. Nu blir e-sport med mig, Andreas Westman. Cloud9 meddelar i veckan att de kommer satsa på Counter-Strike. Inför Gamescom och ESL One väljer Cloud9 att ta in Complexity gamla spelare. Med Gamescom och ESL. ESL Pro Gamer-bossen Michael Bister säger att de tillsammans med Red Bull vill ge spelare mer än bara ett rum att spela i. Under bootcampet som börjar på måndag och sträcker sig till torsdag kommer det vara ett fullt schema med workshops och showmatcher med mer. Det finns fortfarande några platser kvar så skynda och registrera er. Nu lämnar vi Europa och Gamescom för den här gången. Hi.
Det koreanska laget MVP meddelar att de kommer omstrukturera sitt nuvarande lag inför den stundande Pro League-säsongen. Vi återkommer så fort vi vet mer. Det var allt vad vi har för e-sporten den här veckan. Ha det så gott och vi hörs.